Ja, hej, är det Carl? Ja. Hej, tjena. Martin Ågård där. Jaha. Från Aftonbladet. Ja, hej. Hej, hur står det till? Jo, tack. Det är bra. Hur är det själv? Jo, det är fint. Det är kallt. Mm. Jaha. Ja, du såg mitt meddelande. Ja, det gjorde. Precis. Så, har du tid att svara på lite frågor just nu? Ja, jag kan väl svara på frågor. Vad gäller frågorna egentligen? Har du pratat med några som har synpunkter på vad då liksom? Jag fattar inte. Liksom ja, men jag kan säga, jag håller ju då på med ett reportage, en serie poddar om det som kallas den konspirationsteoretiska miljön. Ja, men där är väl inte jag någons obekant typ direkt. Nej, du har ju själv skämtat om att du är konspiration. Ja. Ja, det är väl inte jag. Det är väl Kent Werne som skriver om det, antar jag, i sin bok. Och så står och håller låda på tv om det. Så det är väl inte så mycket jag skämtar om. Nej, men precis. Men då, det riktas ju en del kritik mot dig. Bland från Kent Werne och bland från Expo. Mm. Och jag kommer ta upp det här, så att då tänker jag att du måste få svara på det. Jaha, du tänkte, alltså, jag trodde det var liksom... Jaha, ja, men det kan jag svara på. Ja, det finns fler frågor också. Jaha, vad innehåller de då? Nej, jag vill ju veta vad du står för och vad du tänker och hur du ser på de fria och sådär. Mm. Men hur som helst, jag skulle i alla fall först vilja fråga, hur svarar du på anklagelserna om att du sprider antisemitiska idéer? Det blir det dummaste jag hört i hela mitt liv, naturligtvis. Och jag har haft en timmes lång intervju med Jonathan Lehmann i ämnet och förklarat det här ingående. Och han hade ingen större vilja att publicera den. Sen kan man säga. Det kan jag säga, det var hans sista chans. I något förtroendeskapande sammanhang. När pratar du med honom? Oj, i åratal sedan. Alltså, det kanske är 14-15. Något sånt där. Det är länge sedan. Och jag menar, det här är ju naturligtvis. Det finns ingen i det här landet som har klätt av nazismen mer än vad jag har gjort. Det är inte ens nära. Jag har plockat ner Adolf Hitler och finansintressena som ligger bakom. Och den, så att säga, ja, vad ska vi kalla det för, maktstruktur som låg bakom framväxten av nazisterna. Jag har gjort mer än någon annan. Det finns på föreläsningar på nätet, så det är bara att titta. Det finns liksom inga diskussioner i den delen. Vilken maktstruktur är det? Va? Vilken maktstruktur är det som ligger bakom nazisterna? Ja, det är samma maktstruktur som, alltså man kan säga att det börjar någonstans för länge sedan då. Ja, det man kan, vi brukar ju säga, alltså den moderna strukturen nu, den är i början från 1900-talet kan man säga. Så den här framväxten av telekominfrastrukturen, den ligger ju där då. Och de, alltså det är ett antal personer som har befunnit sig inom ramen för företag då till exempel. Och man har gjort olika åtgärder i form av införande av internationella regleringsbanken och så här. Och det börjar ju långt tidigare. Man har ju haft full vetskap om vad man har hållit på med, såklart. Man har liksom inte suttit och gissa här inte. Och sen kan man ju se hur det här faktiskt lever vidare i. Visserligen sker det ju vissa förskjutningar i de här strukturerna, men det är ju inte, ja, så att säga, det i stora drag då, så är det ju samma sak då. Samma lilla kärna, och där är ju Sverige ingen, så att säga, obetydlig spelare i det geopolitiska perspektivet, ur det geopolitiska perspektivet ska jag säga. Så är det också. Jag hörs så lite dåligt, förlåt. Ja, nej, men det är ju liksom inte så mycket och det här med, alltså, med skapandet av staten Israel och, alltså, belägenheten på det där, det, ja, nej, visst, och det är samma anglosaxiska intressen som ligger bakom det här, i de gamla ostindiska kompanierna om man drar det ännu längre bak då. Och så att säga, finansieringen av skapandet av sionismen och så vidare, allt det här, då, den politiserade formen av judendom. Så det är ju det första att säga, att var och en är i sin fulla rätt att tro och tycka, eller tro på vilka tomtar och troll den vill. Alltså det är viktigt att folk ska få uppleva sina känslor och också säga stå för dem och sen kunna värdera dem i förhållande till verkligheten själva. Det är ju liksom själva poängen i det här med, om man ska säga, självkännedom och självbildskapande. Det är, liksom, är det du vill erbjuda med de fria? Vad då erbjuda? Vi erbjuder ingenting med det fria. Vi erbjuder bara upplysning. Vi håller bara på med upplysning.
Okej, men låt mig, jag måste ändå ställa några frågor till om antisemitism. Har förintelsen inträffat? Men det är klart att det är en jävla massa människor. Under vedervärdiga former, det är ingen som har förnekat det. Det har ju tagit upp ett inlägg av dig från 2013 där du har förnekat det. Nej. Jag menar, vad Torbjörn Järlerup skriver och inte skriver, det är ju liksom... Det borde du kunna läsa på SVTs hemsida. Det är lite blandat om man säger så med. Det är blandat högt och lågt här fortfarande, va? Kan man säga. Och man kan väl säga att Expo tar ett, vad ska man säga, inte helt... Det är ingen seriös omfattning på intrycket av, eller från Torbjörn Järlerup ser ut som. Och det blev ju inte där i det intrycket förstärkt så kanske inte sådär. Det blev inte så jävla mycket bättre i alla fall av det här med att Lehmann inte publicerade det här när jag klargjorde det för honom. Det var liksom, man kan säga så här, det var rätt klart att målet med hela verksamheten från Lehmanns sida var att ställa mig någonstans i polariseringskulissen. Och jag menar, sånt banalt skit alltså. Vad är det för trams liksom? Jag menar, jag fattar väl för fan att befolkningen i Israel, de är ju lika lurade som... Vad tror du Benjamin Netanyahu står och säger så här? Är ingen demokrati. Här är den djupa staten bestämt hela tiden. Varför säger han så för? Så han och ljuger eller? Det tror jag inte. Vilka är den djupa staten? Ja, det kan man väl säga. Så det är som en intresseinriktning skulle man väl kunna säga. Så men... Så kan man kan ju vara lite krass och säga så här att Stockholmsbyråkratin skapande av Axel Oxenstierna, det är ju liksom ingen, ja, det är ingen klen förlag i alla fall kan man säga. Och det här snacket med att vi inte är så korrumperade i det här landet, det är som du själv förstår inte sant helt enkelt. Vi har ju liksom den mest institutionaliserade korruptionen på den här planeten. Hur lätt som helst. Och det är det som, fundamenta i det här, det är ju liksom att det finns inget utrikesdepartement på det här jordklotet som klarar sig utan en underrättelsetjänst. Det finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. De här fasonerna som nu idag när då högsta domstolen har beslutat att Nyberg och gänget faktiskt inte har begått något brott eftersom Gulnara Karimova inte var mutbar. Då kan man ju undra, men är verkligen inte Hunter Biden heller mutbar då eftersom Joe Biden är så kallad president då? Är det liksom, ska man dra den analogin? Det finns nog en anledning till att Robert O'Brien besöker Sverige och säger det här handlar om det svenska rättssystemet. Vad tror du själv? Att vi kanske inte gör det. Det här är ändå liksom ingen kvartsfigur i juridiska sammanhang. Han vet nog ungefär vad han säger. Gissar jag. Vad vill du åstadkomma med de fria? En mer medveten och upplyst befolkning som vet på vilka grunder de fattar sina beslut. Det är folkbildning. Det som pågår just nu på jorden, det är världens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det är vad allt det här handlar om. Det är alla geopolitiska utspel du ser överallt bygger på den premissen. Och vi är bara en del av det. Jag har pratat med några personer som beskriver de fria som en sekt. Aha. Vad svarar du på det? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det består av ett gäng individer som gör så gott de kan efter förmåga. Det är vad det är. Det är liksom ingen, vadå sekt? Vad är en sekt för någonting för det första? Vad börjar en sekt och vad slutar den? I vilka gränssnitt liksom? Och vad är det? Om folk inte vill... samarbeta, umgås, träffas, jag vet inte vad, kommunicera med andra, så är det fortfarande upp till individen. Det är ju ingen annan som fattar beslut. Hur mycket pengar tjänar du på de fria? Ja, jag tjänar inga pengar på det fria. Får ni in pengar från era följare? Jag har ingen insyn i, så jag vet inte jag. Och nu, alltså det jag säger till dig nu, det är saker som jag pratar med personer som har riktat den här kritiken mot de fria och dig. Och då är en fråga om du har uppmanat era följare att sälja sin egendom. Förlåt? Har du uppmanat medlemmar i det fria? Det finns inga medlemmar i det fria för det första.
Och för det andra, så vad är det för konstigt påstående? Var ska jag ha gjort det någonstans, menar någon då? Sälja vad då liksom? Jag kan inte svara på exakt när du ska ha skett. Nej, men jag kan inte svara på, jag vet inte ens vad det är du pratar om. Varför skulle jag säga någonting sånt till någon? Om de andra, alla andra beslut är upp till individen att hantera utefter egen förmåga och eget bestämmande. Men då kan man väl nästan utgå ifrån ett sånt, eller en sån anmaning eller uppmaning, det verkar väl helt hål i huvudet då, eller? Eller tycker du inte det själv? Det är svårt för mig. Varför skulle jag göra det? Ja, men då vet jag. Har du uppmanat följare i de fria att säga upp sig från sina jobb? Men återigen, varför skulle jag anmana någon eller uppmana någon annan människa att inte fatta beslut över sin egen situation? Jag fattar liksom inte. Vad är det du har tagit? Du har inga underlag för det du kommer med här nu. Om du har underlag för det mer än hörsägen sådär, eller det man kan kalla för skvaller då i dagligt tal. Jag menar, då måste du nog nästan lägga fram det så jag vet vad jag ska liksom. Det där låter liksom, det håller ju inte ens ihop liksom. Det är ju helt otroligt konstigt. Jag har pratat med personer som då påstår det här, och det lät ju intressant att ställa frågan. Ja, men visst, alltså, det finns ju ett antal människor som så att säga har varit inne i rörelsen på det sättet och haft, ja, man har haft idéer om att de ska liksom, nu ska alla göra på det här sättet, och, eller nu ska ni göra på det här sättet, och jag menar, jag har inte sagt åt någon att göra någonting någonsin. Någonsin, inte någon. Det är liksom en organisk framväxande rörelse. Det är liksom inget annat. Och jag tror jag har skrivit fler själsliga artiklar om själslig utveckling på nätet än vad någon annan i det här landet har gjort. Lika fullt som jag ändå har skrivit mer artiklar om att plocka ner nazismen, bakgrunder och så vidare. Jag har skrivit hur många kilometer som helst om Israel. Och jag kan säga så här, jag har massor med kompisar som kallar sig för judar. Och det är liksom inget konstigt med det. Och jag fattar också vem det är som får ställa sig upp och snacka mot NMR. Och det är jag som ställt upp på Nordfronts jävla intervjuer, inbjuden som antinazist. Och jag kan säga så här, vem fan tror du det var som fick NMR nedstängt? Var det jag som höll på med Stefan Jakobsson och pratade med dem och la ner en jävla massa energi på dem? Och så blev det som det blev. Tror du Expo tackar för det eller? Nej, det gjorde de inte. Utan då blev jag nazist istället. Vad har du för relation till NMR då? På Almedalen 2018 tror jag, då finns en film på dig när du står och ger goda råd till Per Öberg. Ja, men exakt. Ja. Jag står och ger goda råd, och inte utifrån hans jävla perspektiv uppenbarligen, eftersom jag har ljudfilen också. Och den här inspelningen. Så det kan ju vem som helst bara kolla, vi har ju spelat in det. Så det blir inte mer. Men vad vill du med NMR då? Vill du att de ska lägga ner, eller vad vill du? Alltså, jag vänder mig till NMRs, de här människorna i NMR som individer. Försök tänka efter. Jag lovar att jag har fått bort fler människor från NMR än vad, ja, säkert någon annan har gjort. Det är ju bråk jämt. När de är Hitlerromantiker till exempel. Vem fan är det? Alltså, det är de som underblåser kulisserna i det här. De som behöver, alltså, vad ska jag säga, antinazisterna behöver nazister. För polariseringens skull. Det här är alltså partisering och partisystem. Det är precis vad det låter som. Det är väl inget annat. Det är ju bara det. Och jag river ner det här. Jag menar, de är fortfarande individer. Det monetära systemet är vad det är till exempel. Och det är ju liksom ganska fundamental grej att ekonomi är. Även om det moderna kriget så att säga till 80% består av informationshantering. Och då är ju så att säga telekominfrastrukturen och techjättarna och det här. Det är ju liksom en jättestor del av det. Och sen har du då 15% då i ekonomi. Men den är ju intimt kopplad med informationssystemen idag. De elektroniska. Och sen har du 5% kinetisk
militär verksamhet ovanpå det. Och det är ju liksom ingenting att babbla om längre. Den är ju liksom, ja, det är en liten gammal kuliss som står där och skakar. Och det här finns ingenting att, det här är varken höger, vänster, upp eller ner eller bak, fram och ut och in. Det bara är så. Men givetvis är det bästa om de här NMR-människorna då, om vi nu ska välja att beteckna dem som det, och det gör inte jag heller, utan det bästa är naturligtvis om de ägnar sig åt en stunds eftertanke och självbetraktelse och faktiskt förstår att det här raser till exempel, det lär inte ha funnits en enda ras innan människan kom på att det fanns raser, eller ansåg att det skulle finnas raser. Och då kan man ju säga att då är det liksom inte det första rasbiologiska sällskapet och den första institutionaliserade formen av rasbetraktelse, alltså rasbiologiska institutioner i Uppsala universitet 1921. Det är liksom inga tillfälligheter att den här jävla smörjan kommer härifrån. Varför kommer den från Sverige då? Ja, hörru du. Man kan väl säga att vi var väl framträdande på ett tidigt stadium i de här sammanhangen och så har det väl varit ganska lång tid, och det gäller ju även i USA då, med New Sweden, alltså Delaware och det här, och det här visste ju Karl Gerhard redan 1938, så det finns liksom ingen, jag menar, det här är inte otydligt, det är bara att lägga ihop delarna, och eftersom jag kan förklara det hur snabbt och lätt som helst för vem som helst i princip, ja, då blir man ju lite misstänksam då när jag förklarar det i en timme för Lehmann och han gör valet att inte publicera. Och inte blir det just mycket bättre av att det här med Soros dyker upp i finansieringssammanhang. Antifa dyker upp i de här kretsarna kring det här med olika finansieringar som kommer fram nu. Hur det här har förelegat då under lång tid. Och så, ja, vad ska jag säga? Det är bara, liksom, det är bara att vänta och se nu då. Får vi se om det kommer fram något eller inte. Och det kommer ju komma fram. Det är uppenbart. Hur viktig är George Soros för vad som händer i Sverige idag? Han är inte ett skit viktig, han tar instruktioner. Tidigare hade han till och med kvantumfonden på SCB. Men du ska inte tro att Swedbank och SCB åker fast för penningtvätt. Av SEC då, alltså Security Exchange Committee i USA. För att Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten har gjort sitt jobb. Det är inte därför de är av sig. Förstår du? Det är nära. Ja. Ja, George Soros, han är bara en, det är bara en finanstorped. Han administrerar ut pengar. Och det här sitter ihop i stiftelser och fonder. Och det sitter ju globalt. Hur nära står samhället en ekonomisk kollaps? Ja, det kan man ju säga så här, det är skuldmättat systemet. Så hur nära? Vad är ett tidsperspektiv? När skulle det här kunna inträffa? Ja, men det beror ju på hur mycket flitig finansiell ingenjörskonst man väljer att administrera ut här. Men nu börjar det ju bli svårt med trovärdigheten. Samtidigt så som man väljer att exponera det, hur egentligen det här legat till hela tiden. Och då står du för handelsplatsen till exempel, som Nasdaq. Om du tittar på miljardärerna så har ju de en sak som är ganska anmärkningsvärt och gemensamt. De har gjort en fantastiskt konstig resa. Ja, de är alla registrerade på Nasdaq. Det har inte du missat heller, va? Nej. Nej. Och då kan man säga så här, samröret med de som kontrollerar telekominfrastrukturen är inte exakt obetydligt. De måste betala licensavgifter till den som kontrollerar telekominfrastrukturen för att kunna existera inom ramen för telekominfrastrukturen. För att kunna kommunicera med den hårdvaran. Vem är det som styr världen egentligen? Ja, hör du. Det finns ju i den här, ska man säga så här. Det gemensamma i så motto för allt det här, det är ju att det är egennytta som är drivkraften. Och det berör ju allting naturligtvis, det här med Milton Friedman och Keynes och det här, och det var en sån här trickle down och så vidare. Men du vet ju själv att om det nu visar sig att de här techmiljardärerna har blivit, ja, hur mycket rikare var de hade blivit, men det var ett antal biljoner då på 90, de andra 90% bekostnad då, 1% på 90% bekostnad var då. Igår tror jag det var, det kom upp då. Ja, men alltså det är ju så, vad upplever folk styr världen? Ja, det är klart att
problemet är med globalismen att den finns ju etablerad globalt. Det är väl det som är problemet. Man kan säga så här, det är säkert inget jättebra tecken för det amerikanska justitiedepartementet och så att säga, inte heller försvarsdepartementet kan man väl nästan tillägga också, underrättelsetjänsten, eller i alla fall inte för John Ratcliffe då, som är DNI då, så kan man väl säga så här, och det har ju sagt återkommande till exempel att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Och då är det kanske inte sådär skitbra att Ericsson har bolag ihop med kinesiska kommunistiska parti. Men de där kommunisterna, de är ju liksom inga kommunister på det sättet. För då kan man ju vända på det och säga så här, så, men är det var en konstig kommunism, så här hård diktatorisk historia. Men den håller sig alltså med privata monopol inom ramen för den här kommunismen. Vad är det för dumheter liksom? Då är det väl ingen kommunism? Eller? Nej, det är det. Det är intressant hur den kinesiska kommunismen ser ut. Ja, och då kan du tänka dig så här. Tror du det är jättebra då? Om du tänker så här, Alibaba, det har du hört talas om i alla fall. Det är det största företaget i Kina. Du vet vem Jack Ma är också. Eller? Ja. Ja. Och då kan vi säga så här. Men, och då säger man att Jack Ma startar det här. Men han var inte själv. Det var en till kille. Vem var det? Förlåt? Det var en till kille som jag startade det här. Okej. Okay. Ja. Josef Tsai heter han. Den här Josef Tsai, han började sin yrkeskarriär på en advokatfirma och inte vilken jävla skitbyrå som helst. En byrå som heter Sullivan Cromwell. Och det kunde du kanske slå upp lite historiskt, så då kan du företrädesvis kolla vad bröderna Dulles ägnat sig åt i amerikansk politik. Och så kan du dra några tankar därifrån. Men skitsamma, där börjar han i alla fall. Man måste ha haft jävla ingångar och komma in där hur som helst. Sådär. Men det må ju vara som det är med den saken. Och så kan man väl säga så här då att okej, det gjorde man, men vad har det med någonting att göra? Jo, då kan man säga så här, nästa jobb han gick till, vet du vad det var någonstans? Nej, Investor gick han till. Ja. Från Investor för 800 eller 700 000 dollar om året, då hoppade han av och fick 500 dollar om året av Jack Ma då, eller tog ut 500 dollar. Men vet du vad som var så roligt med den här Alibaba-grejen? Den registrerade alltså på Nasdaq också. Lustigt va? Vem kontrollerar Nasdaq? Det vet jag inte. Jag vet inte, nej. Men det kan vem du kontrollerar googla. Nasdaq? Det kan du googla bara, så det är ingen fara. Och då skulle du också ha, får du nästan ha klart för att Dubai är också ett sånt ställe som är rätt så hårt kontrollerad av den andra stora parten inom Nasdaq då, om man säger så. Och det finns sånt som heter preferensaktier och det finns optioner i de här sammanhangen. Och sen får du väl räkna ut resten själv och ta det väl lika bra. Jag har tittat lite på dina videos och ofta säger du så. Alltså lägg ihop själv. Men det är väl det va? Varför vill du inte liksom... Ibland känns det som att du inte vill tala ur skägget riktigt. Ja, men det kan man ju tycka. Ja. Men vad tror du syftet med allt? Det är att folk ska lära sig att processa själva. De ska kunna korstabulera mellan de olika, eller ur de olika perspektiven över sekvenserna i tid. Det är liksom det som är det fria tänkandet. Alltså. Fantasin. Använd den kunskap du redan har då. Ja, visst, det tänkte jag inte på. Det är ingen bra grej alltså. Utan anstränga sig i den ändan. Känner jag igen någonting i det här som jag kan föra in i ekvationen som så att säga skapar ett mönster på ett mer tydligt sätt? Hur ser du på svenska medier idag? Värdelösa såklart. De har ägardirektiv. Och eftersom ägarkoncentrationen är vad den är, och det här går ju bak lång tid, alltså svensk censur är ingen nyhet. Det var liksom, ja, jag menar, allt ifrån, om vi säger som så, statens informationsstyrelse där, och sen har du språkvårdsnämnden framåt, allt här med Erik Welander och tyska skolan med Fyrred. Det blev inga änglar av det där, inte bara för, apropå ingenting va. Och så språkvården och journalistiken har ju gått ganska hand i hand, och det jag säger väl det är säkert det finns, så att säga, journalister som inte är genomfalska och som bara är lite sådär, ska jag säga korkade då.
som inte har liksom, nej, de har ingen koll på stora bilden liksom. De vet inte vad det är för någonting. De tror liksom att nej, men de är ärliga och snälla liksom, och så vidare. Men jag menar, det saknas ju inte exempel genom historien på de här affärerna då. De är ju rätt många i svensk historia som blir hängande då. Liksom, är det inte Heidi-affärer så blev det Geir-affärer eller så, ja, Keynes-affärer. Och, ja, men du vet ju själv alltså. Det är ju många sådana här soppor där man så att säga på, eller så att säga, i alla fall sagt då att nej, men det här är, finns strukturer som håller på och ägnar sig åt det här och manipulerar och styr, alltså just precis, konspirerar alltså. Och jag menar, en underrättelsetjänst bygger på det, det är deras uppgift. Det är ju en form av folkbildning fast vilseledning det också, i analogi med de intressen som faktiskt styr. Det är inte särskilt konstigt. Du nämnde ordet själv. Hur ser du på begreppet konspirationsteori? Ja, alltså det är också sådana där. Men det är trots allt så. Det lanserades så på 60-talet av CIA som ett stigmatiseringsbegrepp. Man skulle ett vulgära argument. Alltså, man skulle ta till för att säga, ja, sätta foliehatt på dem som kom i kritik. Då det gjorde man då 67 då. Så det var. CIA lanserade begreppet konspirationsteori 1967. Ja, så att säga, i större skala. Konspirationer, det har väl funnits så länge som helst. Men alltså, man säger så här, just begreppet konspirationsteori lanserades ju då i alla fall. Och det liksom, finns ju avklassificerade dokument till det, så, till stöd för det. Så det var inte så konstigt. Det finns i FBIs arkiv alltså. Så det är väl inte så jättemycket att prata om heller. Egentligen. Jag hänger inte riktigt med. CIA-dokument i FBIs arkiv. Nej, jag menar CIA-arkiv, förlåt. Ja, det är avklassificerat det där. Så det är alltså ett medvetet försök från CIA att återkomma vad då? Misskreditera, skjuta pianister alltså. Skjut inte budbäraren, säger man ju. Men, ja, den som är budbäraren, ta koll på budbäraren. Misskreditera budbäraren så blir innehållet av budskapet värdelöst liksom. Flera jag pratar med berättar att de dragit in i de fria när de har mått väldigt dåligt. Tror du att det stämmer? Har du något ansvar där för människor som mår dåligt som söker sig till din fria? Om jag har någon annan ansvar för hur någon annan mår? Jag vet inte vem ansvarar för sina egna känslor och hur man klarar att hantera dem. Det vet jag inte om man ska blanda in. Jag kan ju ansvara för mina och du kan ansvara för dina, men i övrigt vet jag inte om vi så att säga kan göra så mycket. Och som sagt, ja, det finns rätt många. Om du kollar på bloggen ska du se att det finns några stycken om det här själsliga och hur så att säga man kan förhålla sig till sig själv och se på omvärlden. Och så att säga, man ser ju först och främst igenom sig själv när man ser på omvärlden. Då. Det börjar hos individen alltid. Och tanken börjar någonstans alltid med en känsla. Och jag vet inte, det där är ju liksom, vad ska man säga? Det låter som någon som, ja, vad ska jag säga, inte har tänkt så mycket. Man slänger mig lite ur sig en sån sak. Och kanske inte just till mig, om mig. Det verkar ju helt otroligt konstigt. Jag vet inte, men det är klart att de kanske upplever att det är mitt fel att de mår dåligt. Inte vet jag, liksom. Det har ju verkligen inte varit mitt syfte i alla fall. Jag har lagt märke till det. Vad tror du? Jag undrar om det är något du har lagt märke till eller tänkt på själv. Nej, men det är ju klart. En sak är ju helt uppenbart. Att det blir ju liksom, vad ska man säga, i den här typen av upplysningsrörelse som är så att säga går utanför etablissemangets normer, om vi ska uttrycka det som så. Då. Och egentligen så har vi ju inga tabun direkt vad vi pratar om och så vidare. Vi har liksom, ja, och så vidare. Och då kan man väl, ja, några, jag vet inte, så. Nej, jag vet inte, jag ska. Alltså det är klart man märker när folk ser ut från resonemangen hur
så här, hur snar är någon att peka finger utanför sig själv till exempel, att lägga så att säga felkällan, förskjuta, det är inte jag som har fel här nu, jag tänker rätt och egentligen är det schysst att jag ska liksom tjäna mest på det här och så vidare. Att liksom, det där, det är ju någonting som sitter hårt i den svenska folksjälen på det sättet. Vi är ju kanske då precis som det som medierna har varit med och medverkat till, och det är ju liksom en otroligt hårt hjärntvättad befolkning. Jag menar, folk har liksom inte någon koll på det, allt ifrån grundlagar egentligen, vad innebär vad folksuveränitetsprincipen ur ett maktdelningsprincipiellt perspektiv, vad är det för någonting då? Kan det vara så här verkligen? Stämmer det här då liksom? Och om det är all offentlig makt, men om nästan all makt bygger på ekonomi, ja då är väl den som styr ekonomin kanske rätt så avgörande. Då kanske det inte blir så mycket då offentlig makt att diskutera någonting om överhuvudtaget i så mått. Och sen kommer de här nya historierna där det visar sig att västvärlden i stort kanske har varit lite illa ute med det här med valprocesser och hur det här, och så sen, om vi säger sen de senaste 10 åren i vart fall, har det här ju så att säga eskalerat rätt rejält med de här Smartmatic och Dominion-maskinerna och deras existens då. Och då kanske det inte ser sådär. Var valet, presidentvalet i USA, var det riggat? Ja, det kan man säga, men inte på det sättet du tror att jag tror. Vad menar du med det? Jo, det är klart det var riggat, men så att säga, man skrev ju inte de här exekutivordrarna åratal i förväg utan att så att säga ha någon idé om varför man gjorde det. Och de handlar ju just om den här typen av valfusk som just påstås ha inträffat då. Och där har man ju då så att säga bestämt sig på tidigt skede för att utsätta då maktdelningsprincipens delar för en så att säga prövning. Håller det här strecket för att bevara den amerikanska konstitutionen? Eller håller det inte streck för det? Och där kan man ju kanske, det ska man ju önska sig då att folk, och det är ju säkert så att du och jag tycker gjort lika om en otrolig massa saker. Till exempel att det är väl bra om vi har en opolitisk polis, eller hur? Jag menar, du tycker väl inte kanske Stasi var något bra liksom? Inte jag heller. Och så vidare. Så, men då kan man ju säga så här, då är det kanske inte det jättebra att så att säga polisen tar politisk ställning i olika frågor så där. Och det kan också vara ganska bra om vi har en militär som är så att säga opolitisk faktiskt. Och kanske både polis och militär skulle ha till uppgift att främst försvara den konstitutionella grunden och befolkningen. Eller hur? Det vore väl en bra grej. Det låter väl utmärkt. Ja, eller hur? Mm. Men problemet är att det där har ju korrumperat. Det är ju inte så det fungerar. Det är ju helt oseriöst när en mustchef sitter och säger att hon håller på MeToo-rörelsen. Ja, men det är en politisk rörelse. Det är ingen snack. Det finns, alltså, det är ingen snack om att MeToo och Pride och de här grejerna är politiserade. Det kan ingen förneka. Ja, det är ju en väldigt stor debatt. Den är politisk. Helt enkelt. Mm. Har de fria vuxit under coronapandemin? Ja, jag vet inte. Men alltså det här, det är lite svårt. Det här, jag pratar på det här. Och det är liksom inte alla som greppar så snabbt. Då, kan man säga. Det behövs kollas många gånger på klippen och såna här grejer. Och man får vara köra samma saker, repetera och så vidare. Så där. Så det har ju klart att det har blivit mer tid över för folk. Det är ju uppenbart alltså. Och, jo, visst har du märkt, nej, men jag vet har du märkt att intresset har ökat? Ja, men det kan man väl säga. Så det är ju väldigt många människor som är tacksamma, alltså jättetacksamma. Och tycker att det är jättebra. Och det brukar jag säga på klippen också. De har ju blivit jätteduktiga. Alltså, de kan ju hålla en argumentation eller mer retorik alltså som är så att säga väl nyanserad. Det är ju som jag återkommande säger, så artig kall och kort i nära kroppen. Det finns aldrig någon mening att rusa ut i affekt. Och man gör inga rationella beslut. Eller fattar inga rationella beslut på de grunderna.
Det är alltså känslostyrd, det är ju känslostyrd. Då har man inte rationaliserat känslan i någon större utsträckning, om vi säger som så. Även om det kan vara klar, man kan vara klar i botten, men alltså, har man inte det klart för sig själv då, att den är självklar, ja, då är det ju som det är, va? Då blir man offer för sina känslor förr eller senare. Är coronaviruset ett riktigt virus? Det där, jag lägger mig inte i det där, alltså. Jag är inte, alltså, de virologiska aspekterna på corona, de har jag sagt, säger jag varje gång. Jag lägger mig inte i det där, alltså. Det är, däremot kan jag säga så här, att man säger så, omständigheter omkring det här gör i vart fall gällande nu att systemhaverit står för dörren på grund av överskuldsättningen och den räntekostnad som ackumuleras och det globalt. Det är ju helt uppenbart, och det här har man ju vetat om hur länge som helst. Och det kunde helt enkelt inte hända för Riksbanken när jag sa till dem att det skulle hända 2013. De prognostiserade inte alls med det här. Nu har de liksom ändrat det lite sådär. Och det har ju varit runt i åratal och hållit på och babblat här och där och så. På Almedalen, du vet. Alla de här grejerna. Seminarien hit och dit. Och det här är inga nyheter naturligtvis. Det måste bli så här. Eftersom alltså, systemet i sig är tillväxtberoende. Tillväxtberoende, det innebär ju det ekonomiska mätinstrumentets tillväxt. Och eftersom det är räntebelastad skuld då, som är betalningsmedel i moderna samhället. Ja, då är det ju som det är. Då måste skuldmassan öka. Och naturligtvis efter en given punkt då måste man börja sänka räntorna. Öka kredittiderna. Minska på amorteringskraven och så vidare. Sänka kraven på kreditvärdighet och så vidare. Därför att realekonomin kan, på en ändlig planet kan aldrig möta ett oändligt växande tillväxtkrav. Det är fan inte kärnfysik alltså. Men det är klart att nu har man ju, i omgångar har man ju gjort då. Alltså man gjorde kreditavregleringen 85. Man gjorde attacken mot den fasta växelkursen då. 92, man skapade skuldbanksystemet 97 på, och ja, sen har det inte egentligen hänt så mycket. Sen höll det på, ja, sen så körde man igång kriget mot terrorismen 2001 och där kunde man ju så att säga mata ut offentliga utgifter då. Det var ju kostsamt för alla då, så det var liksom kom ju också passande då. Naturligtvis. Och ungefär som corona kommer passande nu. Men skillnaden är ju nu liksom att nu ska man ju försöka skylla smällen på coronan då. Det är coronan som spelat världsekonomi. Men det är ju trots allt så här att räntekostnaderna har ju liksom inte... Ja, det enda som hänt är att de har ökat som de alltid gör liksom. Men då drar man ihop den, så att säga, kontraherar man då den... realekonomiskt, alltså den värdeförädlande basen i alla fall, så skyller man på att det är corona som har gjort det. Men det hade ju liksom, så, det hände ju ändå liksom. Någon eller några använde coronan för att... Jo, men det förstår du väl själv ändå. Alltså, om det nu är som jag beskriver med det här systemets mekaniska funktion, det kommer att haverera av sig själv. Det kan inte hålla för alltid. Så. Hur lång tid har vi kvar innan det havererar? Men man säger så här, att förr i tid, för länge sedan, då hade man ju jubelår då. Då stänger man ju bort skulderna då för att det inte skulle bli så här. Men i det här moderna samhället och efter industrialiseringen och framåt då, där, då kan man säga så här. Efter religionen började avträda när industrialiseringen kom, då kan man väl säga i någon mån i alla fall så här, att då hade ju folk börjat kommunicera mer på horisontalplanet. Och det innebär att då måste man göra något annat styrmedel, och då införde man ju parlamentarismen. Då, men den var ju i princip lika korrumperad från start. Alltså. Så var det också. Och det är väl inga nyheter kanske för dig då, det här med hur, så att säga, i det här landet, alltså Investors roll över de senaste 100 åren, det kan ju inte du ha missat. Liksom, sådär. Du ska ju jobba på Aftonbladet, eller i alla fall föreställa att du har koll på det. Och, jag känner till en del. Har du någonsin mött någon ur familjen Wallenberg? Ja. Vad hände? Nej, de sökte upp mig för att prata. Vad ville de? Hur jag såg på världen och tillvaron och framåt. Och vad resulterade mötet i? Jag talade om hur jag såg på världen och tillvaron. Och ja, det är som sagt, jag håller på med upplysning. Inget annat.
Jag håller inte på med religiös sekterism. Jag håller inte ens på med politisk sekterism eller politisk partisering. Jag gör ingen skillnad på några människor överhuvudtaget. Jag betraktar alla människor som individer. Alla är dessutom lika värda ett liv. Alla har ett liv. Så det är värdet på en människa. Det är liksom inte mer än så. Jag tror inte det finns raser. Jag förstår bakgrunden bakom rasbiologin med Rasbiologiska institutet, Ernst Rudin, finansiering av det här, vi kanske Wilhelminstitutet och alla de här mekanismerna kring de här sakerna. Jag förstår också med ariseringsprocesserna i Tyskland vad det gick ut på. Det var en förtäckt skuld eller stöld av människor som man bedömde hade tillgångar man ville föra över på sig själv. Och jag förstår spelet som Adolf Hitler på. Eller nazisterna höll på med det Havara Agreement och så vidare. Placeringen av staten Israel som ett strategiskt lås eller en strategisk förträngning då för att hantera naturresursflöden från Afrika. Det går inte så lätt att åka tåg eller bygga järnväg där om man säger så. Men Israel ligger där det ligger. Och så vidare. Så ja, men jag vet inte, det är ju som, det är bara vad det är här. Och sen är det naturligtvis... Ser du dig som en andlig ledare? Alltså jag, det där, du får vara lite mer noggrann med orden. Alltså, vad är andlighet kontra själslighet? Ja, jag har inget bra svar på det. Nej, men och innan du ställer frågan ska du nog ha det mer klart för dig. För andlighet kan man säga så här, i min värld kan jag säga så här. Vad är det mest andliga? Det är väl helig ande då? Eller? För den får inte ifrågasättas. Så kan vi vara överens om i alla fall. Eller? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, och vem hittade på heliga ande då? Ja, det är ett kristet begrepp. Ja, just precis. Exakt. Ja, du är på rätt spår alltså. Mm. Det är Konstantin och Athanasius. Alltså Konstantin den store då. Konstantinopel, Konstantin. Och det är Konstantin och Athanasius. Det är Konstantin som godkänner kristendomen och slutar vara olaglig. Det är han som, och Athanasius som initierar synoden i Nicaea 325 efter Kristus. Jultomten uppfanns 327 var jag för mig. Och sen för att så att säga, och principen bakom det här var ju att Jesus var inte en del av alltet, alltså som vi alla människor är, utan Jesus var ett väsen då, någon form av mystiskt väsen som inte fick ifrågasättas på det sättet. Men för att göra det här ännu lite bättre så införde man då helighet i fallheten och de heliga ande in i bilden. Så det med ande, det får man ändå ha klart för sig att det där verkar lite... Det att dra det lite väl diffust. Alltså kan man så att säga sätta en sån självbetraktelse och då man betraktar självet då. Sig själv, alltså så det är egots roll. Alltså självet är ögonblicksbilden av själen över tid. Och i självet då spelar ju egot en, alltså hur mycket ego finns det i självet vid ett givet ögonblick? Och det kan man ju bara titta bakåt. Och vilka känslor fanns i förhållande till omvärlden i det ögonblicket? Så man försöka minnas hur det här var. Så man bara tänka efter, ja men då var jag nog lite väl egocentrisk ändå. Det var ju lite dumt gjort. Då måste man faktiskt erkänna för sig själv då. Och det kanske jag ska ge fan i fortsättningsvis. Och tänka på det sättet. Det var ju inte så bra varken för mig eller för andra. Och så vidare. Men jag är liksom inte andlig på det sättet. Det här jag liksom håller mig till. Alltså, är du en troende människa? En trofast människa i alla fall. På det jag tror är rätt. Men vad menar du med troende? På vad liksom? Och om du ska säga på Gud, då får du definiera Gud liksom. Ja, det är inte den typen av frågan ska jag säga. Om jag frågar någon, är du en troende människa, då vill jag veta kanske vad den tror på. Alltså en troende människa. Jag tror på människan. Ja, jag tror på Jesus Kristus. Nej, men alltså, vad då tror på? Vad är det du tror på? Det är ju dogmer liksom. Och dessutom är det så, vadå? Jesus Kristus, jag menar, Arius och arianska krigen som var där då på 320-talet efter Kristus. Han sa ju då att men han är bara en vanlig människa som alla andra. Och därför blev ju det här, då uppstod de här arianska krigen då, på grund av det att han anförde det. Och man kan säga så att om man har sett då till exempel då i kristendomens fall, i alla fall tittat på det där
hyfsat ingående och kunna konstatera att det här är maktmedel. Alltså, det är gjort för att styra människor. Inget annat. Och ja, så. Och då, det vet jag inte om jag liksom känner som jag ska... Alltså, var och en har ju ändå sin egen tro då i det här. Alltså, det finns ju ingen tro som är kristendom som är lik från en människa till en annan. Eller hur? Ja, det är sant. Nej, det är ju så det är. Och då kan man väl inte kanske säga, tror jag, tro på vad då liksom? Tror du att Jesus hade barn till exempel? Det vet jag ingen aning om han hade eller inte. Men det är väl inte otroligt, i alla fall inte utesluta det, det kan jag ju säga på en gång. Och tror du att döda havsrullarna existerar? Ja, det tror jag absolut de gör. Det är jag helt övertygad om. Och jag är helt övertygad om att katolska kyrkan inte vill kännas vid dem av just nämnda skäl. Vilket i sig säger någonting. Och när det gäller den katolska kyrkan kan jag berätta för er om Vatikanens ekonomi och ja, Bernardino Nogara och inblandningen av världskriget och alltså, hur mycket sånt här som helst. Alltså. Och det är liksom, ja. Alltså frågan är, tror jag på vad det är grejen? Alltså. Om man inte vet vad det är man frågar efter, ja. Jag vet inte vad jag ska svara på vad du menar. Om du förklarar vad du menar ska jag förklara om jag tror på det eller inte. Men du kan inte ställa frågan på det viset. Ja, men då var en dåligt ställd fråga för jag vet inte riktigt vad jag menar. Nej. Jag tar tillbaka. Det är ingen fara sådär. Alltså, jag bara säger hur jag ser på det. Så det... Nej, sen får du tycka att jag är dum i huvudet eller inte. Men... På en galen sektledare och nazistisk antisemit. Har du lyssnat på den här? Jag har lyssnat på ditt YouTube-klipp och jag har läst där du har försvarat dig mot anklagelserna. Men om jag kan få dig att svara på dem själv, det är ju ännu bättre såklart. Det finns ingenting som jag säger här och nu som inte jag kan stå för alla dagar i veckan. Och det finns dessutom ingenting i det jag säger nu som på minsta sätt pekar på att jag är på det viset som de anför. Inte någonting faktiskt. Att du är antisemit? Att jag är antisemit eller vad de nu drar till med för något jävla begrepp liksom. Jag kan ändå förklara vad jag tycker och varför jag tycker som jag gör på saklig grund. Medan de inte ens kan förklara vad en antisemit är. De kan inte ens definiera begreppet innehållsmässigt. Värdeladdningen är uppenbar, det är något dåligt. Men sen är det inte mycket mer heller. Men, och i dagens läge är det ju som jag säger, det här kommer ju ändå ta, varför valde jag att göra som jag gjorde då i de sammanhangen? Jo, därför just precis av ett enda skäl. Folk ska få tycka och tänka precis vad de vill. Det är okej, eller hur? Det är ingen förnekar det. Men då kommer vi till det här som händer nu. Vad gör de här ortodoxa religiösa som kallas för judar i Israel? Vad gör de för någonting? De säger att de som inte låter dem ha sina religiösa högtider, de är för det första inte några judar, för de är inte religiösa. Ja. Och för det andra så är de faktiskt, då är de ju automatiskt antisemiter också. För att de kallar sig för judar, de andra då, som inte är judar. Det är vad de säger nu. Och det är väl exakt vad jag har beskrivit hela tiden. Vi måste komma till den punkten, när folk förstår att det här är ju någonting konstigt med det här. Men sen, fine, alltså de får hålla på och kalla sig för vad de vill liksom. Men att smeta på... Alltså värdeladdningen, en dålig värdeladdning och kunna och använda som ett stigmatiseringsbegrepp, det är inte snyggt alltså. Det är sopigt, är det. Det är intellektuellt ohedligt så det räcker. Ja, men bra, du har fått svara på det där ordentligt nu, tycker jag. Hörru, det här var faktiskt alla frågor jag hade. Och jag kan säga så här, nu pratar vi mycket längre än jag trodde. Jag kommer inte kunna ta med alla dina utläggningar om olika saker. Men jag ska se till att vi får förklara det ordentligt, din syn på den kritik som har riktats på dig. Ja. Och då får vi se när det här kommer ut, men det är väl inte allt för länge. Ja. Det blir nog början på nästa vecka. Jag hade hoppats på imorgon, men jag tror inte.
Nej, jag babblar sönder det här också. Nej, nej, nej. Ingen fara. Men jag är väldigt glad att du svarade, att du lyfte telefonen och svarade. Ja, jag har ingenting att liksom... Och jag vet ju det liksom. Om jag vill fråga politiker, det höll jag ju på med ett par år. Men nu skyr ju alla dem, de skyr mig som pesten. Om jag säger det är ekonomin, det vet vi det liksom, säger jag. Och det är klart de vet. Men att Sven-Erik Österberg, jag sa att jag gick med i socialdemokratin för att jag trodde att det skulle vara lättare att komma åt banksystemet därifrån. Det visade sig att socialdemokratin såg inte riktigt ut så inuti som jag hade förväntat mig. Jag var lite naiv då. Fast jag kom från nattklubbsvärlden i Stockholm så var jag lite naiv. När gick du med Socialdemokraterna? Vad gjorde du? Var det 20, ska det vara 8, 9, 10? Jo, jag var till och med invald i kyrkofullmäktige i Västerhaninge. Ja, men hur som helst i alla fall. Så då, jag körde ju de här diskussionerna och dök Sven-Erik Österberg upp. Och han var ju schysst som jag tänkte mig då att politiker borde vara. Liksom. Han kom ju från ja, typ Västmanland och lite skogsugga typ och såna grejer. Men om du tänker på hur man har hänt honom sen dess och det här med Pajala gruvor och allt vad det är. Och dessutom var det så här, jag förklarar det här monetära systemet för honom ingående vid många tillfällen inför till och med församlingar sådär alltså. Och han tog det där och oj, oj, vad hemskt och det var låtsas så. Men du vet vad som hände sen? Sen blev han vice ordförande i Riksbanksfullmäktige. Men, utan att förstå ett dugga systemet var konstigt. Ja. Var inte det konstigt? Ja, nej, jag vet inte hur det gick till. Nej, det vet inte jag heller. Men uppenbart var i alla fall att han hade en viss förståelse för systemet. Han bara inte visade för mig. Nej, så kan det såklart vara. Ja. Så kan det nog men, vara. Men du, stort tack. Kan jag ringa dig om jag har några fler frågor? Ja, kan jag. Ja, det var bra. Ja, okej. Tack igen för att svara. Okej, hej.